Om man orkar hela vägen i Annika. 42 och 48. Och så har vi ytterligare damer mot mål. Det är 106. Det är Helene Nilsson start och 102 Lisa Bergdahl Glanshammar. Och här kommer Edita som antagligen var fel förvarnad där eftersom det var Anke som tog platsen. 419 Helena von Elen i mål i Karlslunds samband, men det står Örebro AIK i startlistan. Det är sådär, en del kör både skidor och löpning och är med i flera föreningar. 26an. Så det är ju Ove Karasjak från Åsbro. Ja, och sen har vi nummer 11 på väg mot mål. Detta välkommen Peter Komet, IFK Nora. Och sen har vi nummer 113 på väg mot mål som är Lia Sandberg från Örebro. Sista 500 i sånt här nöjdlopp. Den hade jag har gjort ett bra lopp. Går in på 44 minuter ganska precis. Ja, vi påminner igen. Som berättar prisutdelning för ungdomarna. Precis klockan 12. Han vill hinna byta ner bort här. Så det är klockan 12 för ungdomar. Och där fick vi in superveteranen Rosmarie Etan som återigen sprang livet under 45 minuter. Och naturligtvis som snabbast i sin åldersklass. Och då har vi nummer 19 på väg mot mål. Jimmy Holm ifrån Laxå. Och en tillskott här på Harry Hyggenberg från arrangörsföreningen i Korsö. Och Mats Stenmark start. Här kommer för dagen strax 45 minuter i träningslagen. Sven Nilsson start. Och också i mål, liksom nummer 29 Stefan Sager. Ja, det är väldigt många fina prestationer här idag. Och verkligen alldeles för stora insatser. Det är lite ledsen att det blir så dåligt väder, men det är inget som kan göra något då. Nummer 22 kanske också med Anders Hagen. Ja, ganska. Ja, det var så jäkla jobbigt med alla pölar och sånt där. Lera och sånt där. Ja, det har varit. Ja. Sista biten är också väldigt tuff. Jag höll på att halka på leran. Jonsson Laxå har 20 meter igen. Och bilen blir 46. Almgårdsloppet från IFK Nora Långläpp. Samt 429 Brana. som är Anna Pettersson som är start. Och sen 448. Ja, men jag kan förbereda. I flickor 11 till... Bra kämpat. I flickor 11 till 12 år som sprang 3 kilometer vann efter Sandén Alus som stod efter 21 på tiden 12.08. Flickor 13 till 14 år som sprang 3 kilometer vann Anna Hallén som stod för Örebro Friidrott tiden 11.37. Flickor 15 till 16 år sprang 5 kilometer och där vann Sabina Forsberg från Dansarnas Ekenstrand på tiden 20.09. Sen har vi pojkarna, yngsta deltagarna.